alldeles rätt. Det är det de presterar hit nu. Det här är kväll tänker de presterar sitt absolut bästa för alla som kommer hit. Och det är de stora veganerna från Umeå. De spelar punk, hardcore, heavy metal, kallar sig själv gudar. Hej! Det är vi som är Abinanda från Umeå som sagt. Jag såg just vad det var våran roddare här att det skulle bara vara 20 personer, men jag ser att det är fler. Men jag tror inte det kommer att ha 20 kvar när vi är färdiga. Ingen panik. Nu ska vi börja med en rock, med en punkbänga som ska vara med på våran nya skiva som kommer snart. Så försök att njuta av tillvaron och av dig.
Någonstans där borta vid modefabriken hos Lasse. Den här låten är tydligen av honom. Det är en ny låt som kommer på den skivan också. Den heter 7-8. Oh,
mycket. Det var det jag. Vi ska köra en gammal låt från förra skivan. En låt som heter Fallen. Så vill tacka Fredrik med. Fan, han kommer skicka 220 volt till min mikrofon när som helst. Som jag vill börja bete mig lite konstigt så här bara för att jag strömmer mig. Förresten, vi ska bo på Scandic Hotel. Alla ni här är välkomna på efterfest. Alkoholfri öl och vegankorv. Syns där efteråt. Thank you.
drinking like a fucking fool. Nu ska vi köra en mördarartlåt som vi skrev 1989. Och vi spelade, vi skrev den bara för TV4, svart eller vitt. Nästa låt heter Neverending Path of Self-Pitiness. Den handlar om Mortal Kombat. Yeah.
så mycket. Tack så mycket för att ni står ut med oss. Vi ska köra vår näst sista låt. Med den vill jag tacka alla ni här som har orkat stå ut med oss. Inte ni. Framförallt tack. Vi kör. Tillägna Liberator. Att de ska få så mycket bättre rad. Nu när det börjar klarna upp, när vi bara blir färdiga. Sista låt kvar. Nu luktar det som det luktar när vi mixar våran skiva, typ bodoskinka. Nej, jag vill tacka alla ni för att ni stod kvar och att ni stod ut med våra dålig humor. Bara därför tänkte jag bjuda allihopa, förutom efterfesten på hotellet, till vårt release party någon gång i oktober. Kom dit. Ni är alla bjudna om ni betalar. Vi ska köra ännu en ny låt och jag ska spela en video till snart. Som ni också är välkomna att vara med på. Om ni betalar. Den heter Radiohitten. Den är tillägnad våra kompisar från Umeå och alla som lät oss sova i deras hus när vi var här och mixade skivan. Och Tom Cruise. You're fine.
Tack så mycket, Vic. Åh, det är vi som är Liberator. Nej, vi lämnar scen åt Liberator. Ja, det ser bra. Och vi är väldigt tacksamma här till publiken för att ni inte har stått och hoppat och trampat ner gräset så mycket. Ni är otroligt lugna och snälla. Men glöm inte att komma tillbaka till Liberator klockan 20.00. Och då kommer vädret vara mycket bättre än när det här startade. Och alla kommer att hoppa och vara glada. Men det bästa med vegan publik är att alla är nyktra och glada. Det har jag inte sett så mycket av tidigare, men det här var en suverän publik. Och jag hoppas att det blir fortsätt så hela kvällen och alla är nyktra.